med det. Ingen skadades i den krocken. Ska vi över till Stureplan med de utlovade bilderna. Ja, nu är kameramännen på plats. Då går vi direkt över till Stureplan. Här har vi då forskarteamet som försöker locka fram zombies till Stureplan. Ja, det ser ut som de ska lägga ut en lina för hela kändiseliten på en gång. Det finns ingen anledning till oro. Ja, men vad fan sysslar de med nu då? Ska de bränna ner Stureplan eller? Vad fan säger Alban och Brolin om det där? Nej, nu får de fan sluta med sånt där larm. Nu har vi tydligen revolutionerande bilder från en sidogata. Då hoppar vi över dit. Vad i helvete? Om att de har fan lyckats? Det är miljontals med zombies som äntrar Stureplan. Paparazzina är som hyenor runt dem. Det är som Lady Di hade återuppstått från de döda. Ja, vem vet om hon är med linslus som hon var. Verkar vara någon slags trans. Jag skulle ändå inte ställa mig öga mot öga med en zombie. Så hög lön har jag inte. Det ligger en kusligt död stämning över platsen. Alla nytillkomna tittare. Det här är live direkt från Stureplan. Det här är ingen film du tittar på. Vi går genast tillbaka. Killen som går till vänster, han jobbade som truppförare förut. Han har det bättre nu. Vi vet som sagt inte vad som kommer att hända. Nu har man sett filmer som Dawn of the Dead och liknande. Då kan man ju bara tänka sig att allt slutar i misär. Han ser ut att käka en hjärna för mycket. Jag vet inte vad jag ska säga. Lås era dörrar och fönster och beväpna er. Det är mitt råd just nu. Fast de verkar vara under kontroll nu så vet man aldrig. Forskarteamet är i extas efter att de har lyckats. Vad fan ska han börja dansa nu också? Zombisarna kryper ner under samma sten de kom ifrån, så vi får frid och fröjd igen. Ja, forskarchefen ser inte lika lycklig ut längre. De verkar inte ens fatta vad de har gjort. De borde ju vara lite glada. De har ju mat nu. Otacksamma jävlar. Jag fattade hade släppt in zombiesarna på Stureplan om han hade varit kvar där. Det enda jag kan säga nu är att tack att ni följde sändningen. Nu utgången är ingenting jag kunde göra någonting åt. Jag sörjer med. Ja,
Ja, vi bryter där. Men bryt då för fan! Vad ska jag dra ut för jävla sladd för att ni ska fatta? Fattar ni inte att folk sörjer era mediakåta svin? Men jag vet väl också att det är ni som betalar min lön, men just nu skiter jag i det.